Men Åsa, du är ju verksamhetsutvecklare på Riksantikvarieämbetet. Och du kommer prata om öppna data, hur det kan bygga en infrastruktur. Just det. Sen ska ju Phil ta över och prata om ArcLab. Så vi vill börja med att prata lite om Swedigark, som alltså är svensk nationell forskningsinfrastruktur för digital arkeologi, som kommer byggas upp under de kommande åren. Phil är också med där, Helena som sitter bredvid där, koordinator, Kristina, Kerstin, många här i huset är med. Men det jag tänkte fokusera på, och Swedigark är väldigt stort och komplext, ni kommer få höra mer om det många gånger framöver, men idag så fokuserar jag 15 minuter och fokuserar på just hur öppna data kommer användas utav den här infrastrukturen. Och det går in lite på det som Stefan tog upp också, just det här med distribuerade infrastrukturer, när många samarbetar tillsammans om en infrastruktur. Och i det här fallet så är det då 6 stycken universitet och som tillsammans med Riksantikvarieämbetet och Statens historiska museer, och vilket inkluderar också många olika institutioner, fakultet, digitala centra, laboratorier som ingår i den här digitala infrastrukturen med stöd från Vetenskapsrådet. Och vi har, man kan formulera vår mission på lite olika sätt. Jag har valt att i det här sammanhanget formulera det på det här sättet. Att vi ska möjliggöra datadrivna analyser på arkeologisk information, arkeologiska undersökningar, kulturarvssamlingar, vetenskapliga analysresultat. Öka tillgänglighet av svensk arkeologisk data för tvärvetenskaplig och internationell forskning. Swedigark ska, när det är etablerat och finns på plats, ska det kunna fungera som en resurs för kultur- och miljöhistorisk forskning, samhällsplanering och hållbarhetsanalyser. Men vi vill också att en konsekvens av att vi bygger upp Swedigark är att vi utvecklar och belyser den enorma kunskapspotential som finns i våra kulturarvssamlingar och kulturmiljöregister. Det är väldigt mycket som aldrig kan ställas ut, men det finns oerhört mycket information och kunskap att hämta från dem. Och arkeologisk data idag, och när arkeologer så är extremt generös, det finns allt upp till nutidsarkeologi. Det är ingenting som behöver vara förhistoriskt. Men den är ju väldigt splittrad, som alla annan data är. Det finns på arkiv, universitet, museum, även myndigheter då, som våran. Det är samlingar och arkiv, kulturhistoriska lämningar och byggnader, 3D-dokumentation av föremål och fornlämningar. Och byggnader, det finns paleoekologiska analyser, dateringar, laborativa analyser, sånt som många av er här idag sitter och gör, som görs på föremål, som görs på byggnader, som görs på lämningar och andra platser. Men det är utsplittrat och svårt att hitta. Och då hänger det här ihop lite med satsningen på Swedigark. Det hänger väldigt mycket ihop med att EU generellt sett har tagit fram ett direktiv kring öppen data. Och de pratar också om forskningsdata. Och pratar också om att it is crucial and urgent to be able to access, blend and reuse data from different sources as well as across sectors and disciplines. Och att göra det här så använder man principer som kallas för FAIR-principerna, som säkert en hel del av er hört talas om, som står för findable, accessible, interoperable and reusable. Och i och med att det här är ett EU-direktiv så trattas det här ner också på nationell nivå. Vetenskapsrådet har numera krav på att forskningsdata som finansieras offentliga medel måste och om det får tillgängliggöras så ska det publiceras öppet och tillgängligt, och att man också just ska arbeta enligt de här FAIR-principerna, vilket i sin tur nu också i det här nya FoU-programmet som Helena tagit fram också lyfts fram som principer för det som vi ska stödja med våra FoU-anslag. Så det här är något man, vare sig man vill eller inte, så måste man behandla det här lite, ta höjd för det när man nu vill vara del i forskningsprojekt. Och då vill jag gärna poängtera att det här med fair data, det är faktiskt något som gynnar, det är inte liksom bara en pålaga, någonting jobbigt, ris på ryggen liksom. Det är faktiskt något som gynnar producenterna också. För vi vill, och användarna, vi vill alla kunna hitta data, vi vill kunna ladda ner data, vi vill kunna förstå den data vi har hämtat hem. Vi vill kunna bedöma och referera till källan som datan kommer ifrån. Vi vill kunna berika och bygga vidare på den data vi får, det som kallas för interoperabilitet. Och framförallt så vill vi kunna publicera resultaten så att andra kan hitta, förstå, bygga vidare på och hänvisa till vårt arbete så att vi faktiskt får cred för det vi har gjort.
Och då man börjar titta på FAIR så kan det kännas väldigt överväldigande ibland. Det är massa punkter och under liksom, och mycket tekniskt språk och sådana saker. Så det kan verkligen kännas som att oj, det här känns jättekomplicerat. Man brukar ofta säga så här, för individen så handlar det oftast om en sak och det är metadatan. Det börjar och slutar med metadata. Liksom. Väldigt mycket handlar om den här beskrivande informationen. Och varför det? Jo, om man säger att en vetenskaplig output den kan vara många olika saker. Det kan vara texter, foton, illustrationer, tabeller, databas, diagram, geodata, allt möjligt som ni producerar i olika sammanhang. Och det behöver inte vara ett forskningsprojekt, det kan vara vilket typ av projekt som helst. Det här är det som är automatiskt maskinhittbart, som man kan liksom, om man laddar upp det på nätet så liksom går att hitta. Maskiner förstår text. De förstår framförallt strukturerad text. En text, om det som ni vet, om man gör ett fritextsök i massa så kan man hitta väldigt mycket träffar, men det kan ju liksom finnas på ett helt annat ställe, eller om det är liksom samma typ av ord så kan det dyka upp i fel sammanhang. Och för att kunna hantera det här, för att göra det här riktigt maskinhittbart, så behöver man ha beskrivande metadata som förklarar vad det är för någonting. Så att det gör att du kan hitta den där bilden, att hitta de här dateringarna. Och då skulle jag framförallt säga att om man jobbar med metadata, då ska man väldigt gärna jobba med något som kallas för vokabulärer. Som är en sorts, liksom, men helt enkelt ordlist. Många av oss jobbar med det utan att vi ens tänker på det. Vi har ju lärt oss ett standardspråk. Och kontrollerade vokabulärer, det är ens urval av termer och fraser som fungerar som standarder för ett fält eller ett ämnesområde. Som säkerställer att det går att hitta rätt poster i en databas och att kunna kombinera datamängder. Man kan jämföra en biblioteksdatabas. Man får inte liksom skriva in författarnamnen hur som helst. Alltså, om man ska kunna veta att det är exakt samma författare så behöver man skriva dem på rätt sätt. Och man behöver ha rätt typ av beskrivning av att här finns titeln och det är det här för den här boken. Så det finns vokabulärer som är för generella koncept och termer. Som till exempel medeltid, rustning, runristning, textil och sådana saker. Men det finns också vokabulär för specifika personer, platser och objekt som Carl Larsson, Uppsala eller olika fynd i samlingar. Men det är också så att de här är inte sig unika. Medeltid, eller framförallt så kan det betyda olika saker. Medeltid i Sverige betyder en sak, medeltid i Frankrike är en helt annan tidsperiod. Brosocken finns faktiskt på fler än ett ställe i Sverige. Uppsala finns på fler än ett ställe i världen. Och då kan man använda något som kallas för auktoriteter. Och det är när en term och ett objekt har en global unik identifierare som det kallas. Helst i form av en beständig webblänk, URL. Och det här gör att man kan förmedla definition för att undvika missförstånd. Man kan hjälpa användare att hitta mer information. När jag pratar om Uppsala, vilken Uppsala menar jag då? Möjliggör maskinell identifiering, webbsök, översättningar, interoperabilitet. Och det möjliggör att utveckla digitala verktyg och tjänster på den här datan. Så man kan kombinera den från många olika källor. Och här har vi då en runsten och under till nu så ser ni lite svagt. Det är två sådana här auktoriteter för exakt samma runsten. Och de är dessutom mappade till varandra. Så de pratar med varandra. Så att säga Wikidata och RAS beständiga källa. Och det här kan man bland annat då göra med en tjänst som heter KOS-ansök. En aggregator som Riksantikvarieämbetet utvecklade sedan ungefär mellan 2008 och 2010 och som tuggar på efter det. Den har i dagsläget samlat på sig information från samlingar och arkiv från i över 80 stycken sådana. Vi är väl på mellan 83-85 stycken i nuläget. Och alla svenska organisationer som har någon samling eller arkiv kan ansluta sig gratis om de vill det. De här skördar alltså, den här tjänsten skördar metadata och indexerar dem enligt en gemensam standardmodell. Så att även om en sak kallas på, liksom, om man vet att ja, men det här är material, det här är typ, det här är liksom, det kan beskrivas på lite olika sätt i olika samlingsdatabaser. Men om man säger så här, fast jag menar det här, det är ungefär som en översättningsordbok. Så här, vi menar samma sak här. Då kan man liksom hitta det, då kan man söka på tvärs genom många olika samlingar och arkiv. Och inom CDGARC så ska KOS-ansök utveckla en ny, mycket mer avancerad datamodell som tar höjd för dagens, de nya standarderna som finns idag internationellt sett för kulturarvsdata och som motsvarar behoven hos infrastrukturens målgrupper. Så det är en stor sak som Riksantikvarieämbetet ska göra inom CDGARC. Så tanken är att genom CDGARC så kommer vi kunna länka samman de här olika typerna utav samlingar, arkiv, forskningsdata, sånt som finns. Det är inte så att man samlar ihop allt i en enda stor hink, en databas, utan det är som sagt din infrastruktur. Det är vägar mellan det kunna hitta varandra.
Lite mer komplex än så här, men det är typ. Så jag vill bara ge några exempel här. Så att fair och länkad metadata. Alltså metadata och media, de förvaltas, kan ju förvaltas i många olika databaser. Men man kan visualisera dem. De kan ligga på liksom i sin, historiska museet har sin databas. Ingen kan gå in och fixa och ändra och liksom ställa till med något i databasen. Och ett annat museum kan, Aite, kan ha sin, sin metadata, sina samlingar där. Men de här skulle kunna kommunicera med varandra och så kan man göra nya söktjänster ovanpå det eller nya sätt att visualisera den här informationen. Och det här funkar även för dig som individ, som person. Du kan också använda det här. Så det här är ett exempel jag brann brukar visa. Jag är osteolog i grunden och jag har tagit ett exempel från en gammal tabell, Excel-tabell jag har. Det som står där som heter LNR, som om man inte är arkeolog så fattar man inte vad jag menar. Jag har koll på det. Det står för lämningsnummer. Men vad betyder det då? Liksom, om man inte ens vet vad det där nummerserien är för någonting, då kan man lägga till den här beständiga identifieraren också. Som i sin tur då, tack vare KOS-ansök, visar att det här är en grav- och boplatsområde. Jag hittar massa mer metadata, jag hittar information om var den befinner sig i världen. Och mer än så, den länkar till Historiska museets samlingar där de här fynden är. Jag har med fyndnumret från den arkeologiska undersökningen. Det fyndnumret existerar ju inte längre. Det har ju fått ett nytt nummer i samlingarna. Men på det här sättet så kan jag peka användaren och maskinen rätt. Så, för att summera då. Vad är det Swedegark hoppas att göra? Det hoppas att bli en digital infrastruktur. Tillgängliggöra färdata från arkeologiska lämningar och undersökningar, samlingar, arkiv och laborativa analyser. Länka samman dataresurser som förvaltas i olika organisationer genom nyckelbegrepp och termer som mappas mot de här internationella standarderna som kallas för SID och CRM och ibland för Dublin Core för naturvetenskapliga data och så. Sen vill vi kunna publicera den här datan i format som kan användas av forskare och att göra analyser, datadrivna analyser på det här. Och sen vill vi bidra till framtidens digitala arkeologi genom handledningar, aktiviteter, nätverksbyggande och utbildningsinsatser. Så ni kommer säkert stöta på oss i många fler sammanhang. Tack! Okay, so you can, yeah, you can stay up here. So we do have some time for questions from the audience, and I believe we have a microphone that will be passed around. So when you ask your question, please speak into the microphone so that it is included in the recording from today. So, any questions from the audience? And if no one dares, they can talk to us in the break. Absolutely. Yeah. I can ask a question. Yeah. What are some of the bigger hurdles that you've had to kind of work with and overcome to build? Well, that we will probably have to work with and overcome is quite frankly practice with people, making people understand what small things that you can do to help prepare their data and make it more accessible and understandable. Because we're very used at working in our own ways and doing things our own ways, yeah. But machines can't handle that. And there are benefits of working according to similar practices. But also, we can work with organizations and museums and things like that, but individuals can help a lot by making sure that their data, especially research data from projects, is put into a trusted digital repository. Because in that case, we can, and if it's described in the correct way, we can find it. So by just preparing your data and working with your data from the start in the correct way and thinking about that this is something I need to share, that is a big help. But then you will hopefully get something back. Other people will actually give you credit for the work that you've done. That's what we're hoping for. Mm-hmm. Okay. Any other questions or comments from the audience? I had a quick question. How do you think that this work with archaeological data may benefit other types of scientific research scenarios, for instance, buildings or? Yeah. The good thing about archaeology is that it pretty much covers everything from the natural sciences to the humanities.
And as you know, there is no strong limit between what is archaeology, heritage in general, history. We're working with cultural objects, we're working with cultural collections. It's the same kind of principles. And of course, we're not just working with, even though we're making a big effort with archaeological collections, any kind of collection, and especially we're also working, as Phil will be telling, like we're working also with the natural historical collections, because that's very, so we feel like this is more like the general practices and things that we learn from this is something that can benefit any kind of field, and especially heritage science. There is just a massive overlap with heritage science, especially. Thank you very much. We can move on.